Johannes mot Engman. Engman håller bollen. Jante. 3-2. Igo Jani skriver in mål. 1-0 Lyckholm efter 7-15 och det är Jante på passningen till Rigo Giannis som är Jante på returen. Rigo Giannis över till Jante. Jante kan skjuta bra. Det är Sylvass där och han sätter 2-0 till Nykvarn efter 16-10. Ja, tungt. Harry Karlsson gör sitt första byte i kvalet tror jag va? Nej, han kom in med något byte vet jag också. Bra gjort han sett som vallar förbi över till Harry Karlsson skott. Mål! Harry Karlsson 1-2. Jag har skapat första bytet utav Harry Karlsson och ser bollen igen, men det har gått lite sakta än så länge. Så jag får fart på passningsspelet här. Ja, där kommer skott. Jante mål, 1-3. Ja, de är effektiva. De är otroligt effektiva. Han gör det bra, Sandberg. Thorberg. Arena spelar en bra nu kvar. Arena lägger mellan benen. Thorberg skott, Vestjärns mål! Är Arvidsson som är på den? Åkerstedt jag tycker att det är en hög klubba, men... Det är en svart boll. Ja, det gick på hjälmen på Åkerstedt och helt rätt svart boll. Och det är Törngren som har bollen till Mattsson när den går in. Jag vet inte om den går på Sedins fot eller vad den gör, men det är Alroth som tar på sig mål. Jag vet inte om han är på den bollen. Samba har gjort en bra match då, Mats, tycker jag. Ja, jag tycker han spelat säkert och han är spelat stabil riktigt, och bra gjort av kommer Thorberg. Söker, där kommer en ren skott i mål. 5-1 direkt efter 42 sekunder. Ja, bra prestation av Sandberg som driver runt omkring här som betyder oerhört mycket. Så det är bara bug och botta för alla de som har ställt upp här. Adam Nilsson är till Tim Lindgren och mitt i mål! Det är en studs naturligt för Strängnäs. Två NK-spelare och fem. Ja, det är svårt att ta bollen utav arenan. Gör det mycket, ja, mycket bra där. Kommer upp mitten. Arvidsson i mitten. Åh, farligt nära. Han sparkar över in den. Ja, det där skulle jag säga spark. Men domar mål, han står där. Täckt på arenan, han ser inte men han står där. Han står och plockar bort Tim Lindgren och får den på sig. Sandberg över till Vestjärds. Ja, det är en backhandknack, 7-2. Ja, det känns som att när Nykvarn skjuter och sitter bollen. Ja. Åkesson har gjort det bra. Vi ser en. Ja, turmål igen. Sätt drar iväg den och den studsar på någon fot igen och det är Hutte som inte har kommit hem. Mål! Nej, nej, vilken inte mål. Räddning här, Jan! Vilken räddning utav Larsson, vilken räddning! Som sagt, jag ropade mål, där blir mål. Och där har vi 4-7 med 2,5 minuter kvar. Vi kanske inte ska se om han kommer tillbaka redan nu, men det handlar väl definitivt snegla mot Nykvarn när han kommer upp. Här kommer Sandberg i mål. 8-4 med 2 minuter kvar. Boll på mål om den ska kunna trilla in. Det hjälper inte att spela runt här nu utan att... jag tycker det är bra att de försöker. De visar att de vill. Skott i mål! 5-8. Rasmus Jansson, assist från Tim Lindgren. Och ger sig har vi Kalle Karlsson för kassen men han får inte in den. Och det är Tim Lindgren. Går mot Rasmus Jansson. Rigo Giannis, Adam Nilsson. Ja, bra räddning utav det mål! 6-8. 6-8. 51 sekunder kvar. Pelle Hansson, Johansson, 30 sekunder kvar. Vi måste få ett skott ganska snart där. Skott Jansson. Jansson kastar sig fram med bollen. Där kommer lång bollen. Rullar i mål. 6-9. Och där är spiken spikad hela vägen ner.